Så är vi framme vid en huvudpunkt för aftonen, medaljutdelning. Så ber jag Christer Olsson komma fram. Christer Olsson tog 1963 över familjeföretaget Olssons Värme, som då omsatte 2 miljoner kronor och som sedan vuxit till Baltic-gruppen. Han intresserade sig för flera branscher och flyttade verksamheten till Umeå, som förblivit gruppens centrum. Ålö maskiner köptes på 90-talet och såldes 10 år senare med femdubblad omsättning. I Baltic-gruppen finns fastighetsutveckling, bland annat bostadsprojektet Umedalen med sin välkända skulpturpark. Företaget omsätter 381 miljoner och har drygt 100 anställda. Därtill har satsats 800 miljoner i 25 bolag inom IT, ny teknik, finans och besöksnäring i Umeå. 4 miljarder har investerats de 5 åren i fastighetsutveckling i Umeå. Till Umeå universitets utveckling har 200 miljoner donerats till gästprofessurer, utrustning och annat. Ja, först jag fick telefonsamtalet så blev man ju lite förvånad. Men det är ju klart att man känner sig mycket glad och stolt över den här utmärkelsen. Det är ju en bekräftelse på vad man har, ja, vad man har gjort. I alla fall jag som entreprenör. Jag är ju 74 år idag, så att man, det livet har varit långt. Jag har varit entreprenör sedan jag var 19 år. Jag skulle vilja säga att jag har inte kämpat. Jag har haft roligt hela mitt liv. Vi gratulerar prismedaljörerna och tackar Hennes Kungliga Höghet kronprinsessan.